Okej, okay. Står ni still nu? Bra, okej, okay. Då börjar vi. 1, 2, 3. Hej hej allihop och välkomna till min kanal. Mitt namn är Jumbo Mil och välkomna till Ark. Där men det stampar. Du ska vara stilla sa jag. Du, det gäller dig också. Vad är den där? Hon lyssnar aldrig gör den där. Jo, dinosaurieskin har kommit nu. Det är glasögon. Så mina dinosaurier, de ser smarta ut i alla fall. Men sen om de är så smarta eller inte. Men kan du lugna ner det sa jag. Du står still. Hela kameran skakar. Men i alla fall. Hej hej allihop och välkomna till min kanal. Mitt namn är Jumbo Mil och välkomna till Ark. Och i dagens avsnitt så har jag sagt att vi ska döpa om den här lilla saken. Eller lilla. Den är största dinosaurien jag har i alla fall. Vi ska döpa om Triceratopsen. Jag bad er ju att ge lite namnförslag för ett par videos sen. Så idag ska jag avslöja vad det blir för namn. Men det var ganska många namn faktiskt. Så jag tackar så mycket för alla som har gett förslag. Men jag har valt ut ett namn som vi senare ska döpa om den här Triceratopsen till. Men sen har det hänt en hel del andra saker. Nu kan du stå still! Ja bra, stå still här nu då. Jo, ja, ni ser en raptor här. Han är bara i level 13. Och han heter Yellow, fast han är brun. Ja, min andra raptor föll, ja, han höll inte måttet däremot, kan vi säga. Märkte jag. Och sen hade jag även en parasaur som är också borta nu. Om man inte är så försiktig i det här spelet så kan man göra så om väldigt många dinosaurier snabbt. Har jag märkt. Men i dagens avsnitt så tänkte jag att vi skulle försöka skaffa en ny dinosaurie faktiskt. Och jag har redan sett en dinosaurie så tänkte vi skulle försöka tämja. Jag kommer upp här. Sådär. Om vi går in och tittar i inventoriet så är jag i level 34. Och vid level 35 sen så låser man upp till den första flygande dinosaurien. Som heter Pteranodon eller någonting. Det är en sån som går precis ovanför min hatt här nu. En sån kan man göra en sadel till i level 35. Så jag tänkte vi skulle försöka ta och ge oss på och försöka tämja en sån. Och det finns faktiskt ett ganska enkelt sätt att göra för att söva ner dem. Så ni tittar här nu, nu flyger den där. Nu var ju solen! just! Titta här nu flög han iväg den där. Vart, hur långt flög han? Jo, varenda gång han landar så är staminan slut. Är det vill säga att han inte kan flyga mer. Och det är då man skulle vilja helst skjuta det med sådana här ska vi se här. Trank arrow som man får han och tuppa av. För då har han ingen, för då har han slut på stamina som sagt när han har landat precis. Och då kan han inte flyga så långt så då har man chans att skjuta flera pilar på dem. Vad är du för level? Level 2. Jag tror inte jag vill ha en som är så hög levla faktiskt. Ser vi någon mer här i närheten? Nu lyfter du. Ska vi se vart du tar vägen någonstans. Det verkar inte som du ska sådär jättelångt faktiskt. Landa då. Är du på väg ner nu? Nej! Han lurade mig.
Ja, vi får... Jag tror vi tar vår raptor här som heter Yellow, som är brun. Och så ska vi se. Ser vi någon annan som flyger någonstans? Sagt? Vi vill inte ha en som redan är på backen, som sagt. För han samlar upp stamina, så han kommer flyga iväg direkt när vi skjuter. Han kommer flyga långt då, troligtvis. Vi vill helst se en som landar precis. Är någon i luften? Där har vi en i luften. Kom igen då. Landa. Nu tänker jag följa efter dig ända tills du landar faktiskt. Nej, vad tog du vägen? Där. Smidigast för mig vore för att du landade på stranden faktiskt. Du har lite mer uppsikt över dig. Kom igen då. Vänta här nu. Nu har vi två stycken här. Du har varit i... du har landat precis! Ja, vi fick en i alla fall. Jag försökte få den andra också. Jag ville se vad han var i för level. För det här är den i... level... Ja, level vadå? Level 2. Men level 2 funkar alldeles utmärkt för mig. Ska vi se, vad har vi vår raptor? Vi behöver kött också. De är ju köttätare, de här rackarna. Och som du märkte så behövdes det bara en pil också, och det är på grund av bland annat att han var helt trött nu. Han landade, han hade precis landat så sagt. Men kan inte... Sådär. Nej, jag måste ha kött först. Det har ju dig. Åh, en blå. Bacon höll jag på att köra. Care package kom precis upp där. Den är jag lite sugen också på att kolla på. Men varför kommer det inte upp någon effektivitet på dig på... tamingen? Oh, du har bara 127 i... i tågpar. Det betyder att man får... vakta det rätt ofta faktiskt. Ska vi se, han är inte uppdaterad så mycket om vi tittar på de här stamina vet jag, det har kollat upp innan, det är 300 på en level 1, så det är inte uppdaterat. Jag undrar om inte maten uppdaterar faktiskt. Men det är så mycket som möjligt stamina som man vill ha på en sån här, så att han kan flyga långt är det ju då. Jag är lite sugen på det här packet. Det är långt bort alls. Hur mycket har du här? Vi slösar den. Så. Så får du ligga här och äta lite. Men, ringen! Vi ser om vi inte kan ta det här care package också. Vilket håll är det? Där går till det! Det måste vara precis bakom kullen här ju. Ja, det var det ju. Har det inte ens kommit ner än? Det är långt upp i himlen fortfarande. Behöver inte så bråttom med det. Varför så bråttom med det för? Hitta, kommer den ner. Ja, får väl vänta lite med det här då. Men nu vill jag ju helst se det. Men går det inte att se någon effektivitet på dig? Och där, 51. Ja. Ja, vi får se ifall han lyckas överleva den här hela tämningen, som sagt. För jag har haft lite otur med tämningen på sista tiden, för det här är inte den enda raptorn som försökt och tämja nämligen. Jag försökte tämja en annan raptor som jag hittade som var i level 28. Så jag kom mer än halvvägs med, och då kom det en Tyrannosaurus Rex och förstörde kalaset. Oh! Metal ceiling. Blomprint. Den tackar vi för. Den tackar vi verkligen för. Och jag även gör metallbyggnad och gör det. Jag har börjat samla lite metall faktiskt. Jag har även fått metallverktyg har jag. Men jag kommer fortsätta och tämja det här lite. Ska vi se om vi kan återkomma sen när det har hänt lite mer på den här fronten. Vad har du här? 95, 127. Ja. Ett till block package. Är du nere än? Nej, det var du inte.
Det är långt kvar. Du har inte spöngat nedstigningen ännu. Det kommer ta jättelång tid innan du är nere. Ser man det? Nej, dålig vinkel. Här uppe borde jag se. Hur långt han kommer? Han har inte gått ner nu, va? Nej. Eller? Nej. Oj! Whoops! Nej, jag kommer ta ett tag i den här nere. Tyvärr. Men det går bra med tämningen utav den här Peptetenominondon. Vart är den? Här gått, tror jag. Jo, här gått. Någonstans. Här nere. Ser ni? Vingarna. Oi! Här har vi någonting som ligger i backen. Ska se, nästan komma halvvägs som vi gjort. Ska se, får nog ta och... inte plocka sten. Sådär. Får nog ta och ge den lite mer narkotika. Som sagt, det sjunker rätt fort. I och med att han inte har så mycket tobak så får man... passa. Henne är det ju. Ja, henne rätt ofta. Vi ska se här nu. Har du... Jag är så sugen på det här kappaketet. Nej, nu måste det vara nere. Nu måste det vara nere. Sticker vi dit. Köller. Hoppas att det är någonting med metall. Det har inte jag forskat fram än, även att jag kan det. Men jag fick ju ett tak förut. Och sen har jag fått en blueprint ett tak. Och sen så... Wow, starkt ljus. Sen har jag även... Wow, jättestarkt ljus. Sen har jag även hittat en... Oh, metal sign. Jo, jag har även hittat blueprint på metal foundation. Så, väggar och... just det, de har fattat sig fortfarande. Väggar och... dörren och väggen där man sätter dörren. Fattas det ju tre ändå. Ja. Men jag kommer fortsätta och pyssla om denna lilla tjejen lite. Och så återkommer vi sen. Förhoppningsvis så ska den här vara tame då. Det har varit massa dillo här och försökt och döda henne tycker jag inte riktigt om. Men nu börjar hon få fullt liv här så då... Förhoppningsvis ska jag inte oroa mig så pass mycket då. Tittar du på? Det är en pil i näsan. Det är en pil i näsan. Titta ut! Jag måste skaffa kött. Vad sitter du fast där? Det såg inte jag först. Jag kan bli ännu lättare. Kom igen då! Han är inte så stark med dinosaurier, men däremot så har han mycket liv. Det är det jag börjat prioritera nu på... när jag uppdaterar. Eller uppdateringar. Ja, uppdaterar. När jag får... level up, rättare sagt. För det var det som gjorde fel med den förra raptorn, tror jag. Han dog väldigt fort, märkte jag när jag gav med... Det som hände med den att hände med den var att jag trodde att jag kunde döda en Carno med den. Men det kunde jag inte. Och sen den Carno som gick på visade sig att han var i level 23, tror jag det var. Och det klarade inte min raptor ut som jag hade innan. Den som heter Utah Raptor. Men däremot, den här har dödat en Carno med. Som var i, fast den var bara i level 2. Men i och för sig, i alla fall. Men, tämningen går rätt bra. Men som sagt, det är lite segt. Jag på jakt efter mat. Det har tagit lite längre tid än vad jag trodde skulle ta. Men det är inte sådär jättefarligt än faktiskt. Men däremot, mat. Måste ha mat. Mat. Brontosaurus. Nej, alldeles för stor. Vad är vi här nere? Jag vill bara triceratopsar. Fyra stycken tänker jag inte ge mig på. Stegosaurus. Nej. Där! Dillo! Det är bra lagom stora bitar de äter. Ah, kom igen då!
sådär. Har vi någonting här nere? Och det här med parasol. Den kan vi ta. Du sitter också fast, men det vill jag inte. Jag vill ha den där parasolen. Måste få upp min stamina. Nu har vi stamina. Vi kan anfalla. Ah, gå tillbaka då. Sådär. Jag kommer fortsätta och springa runt och samla lite kött, så... Som sagt, det går... Där! Bort, bort med er! Det är två stycken här. Det är inte bra, jag har ingen stamina här nu. Nej! Tre! Det är absolut inte bra. Ah, dö med er! Jag måste ha stamina! Annars... Han tuppar snart av! Han tuppar av! Har vi spjutet? Där har jag spjutet. Sådär. Jag återkommer snart. Han dog inte, va? Nej, det gjorde han inte. Vart är du? Där! Sådär. Nej, han dog inte. Skönt. Kom igen här nu. Ät en gång till. En gång till behöver du bara äta. Sen ska du bara ta. Att få tillbaka min raptor också. Jag måste säga att det var lite jobbigt där ett tag. Men jag hade en som var nedsövd här. Och en som var nedsövd. Ja, ni ser den här... ni ser den här... floden där nere. Det var min raptor nedsövd. Fick springa fram och tillbaka fick jag göra för att kolla så att inte raptorn blev anfallen utan någon dillo eller någonting. Eller någon annan dinosaurie. Men jag lyckades så... Ja, ni fattar. Han är tillbaka. Den gula fast han är brun. Men kom igen då! Du, ät en gång till! Sen vill jag se hur det fungerar. Jag börjar få dåligt med vatten också. Kom igen då! Sen kan vi flyga land och rike runt, hoppas jag. I alla fall. Eller? Jo, det kan vi. Men det är lite synd att jag inte har någon sadel än. Men! Kom igen då! En sista gång! De har mat kvar, va? Ja, det har du. Inte mycket, men de har mat. Det kan jag ta. Oh, har de gått sönder? Jag reparerar. Nej, jag har ju kött på mig. De kan du få. Sådär. Sen, de ska inte du ha. Jag ska ha dem. Sådär. Feet. Hide boats. Varför tar det här så lång tid för? Är det bara för att det är på slutet nu? Här, du måste ju äta någon en gång. Hallå. Lever du? Ja, det gjorde du. Du gör oväsen alla fall. Ooh. Ooh. You have tamed up Pteranodon eller någonting i den stilen. Så, nu får du inte läsa mer. Ooh. Jag vet inte vad du ska heta. Du får heta Pteranodon eller någonting. Jag vet inte riktigt hur man uttalar ditt namn. Men Raptor, du hänger med här nu. Vi har cap package här borta. Och hur beter du dig nu? Kommer du flyga huvudet på mig hela tiden? Jag antar det. Kommer flyga lågt i alla fall. Men nu, Raptor förresten. Jag får rida på dig. Får jag rida, sa jag. Sådär ja. Vi ser. Wow. Hänger du på här? Vad gör du? Det är på samma ställe. Det är på samma ställe. Och där nere än. Där nere. Där nere. Behöver inte vänta. Wow. Nu ser vi vad vi här är. Oh. Det här behöver jag ju. Ta allt. Jag undrar det. Kan jag rida på dig nu verkligen? Och där har du vår flygande farkost. Tänkte...
skulle se, jag tänkte att jag skulle gå hem med dig. Vi får vara i skydd ett tag. Innan jag når level 35. För jag vill gärna veta hur kommer du bete dig när man ska ge dig kommando. Det går ju visselkommando mellan J och U. Ifall han ska följa efter eller stanna. Men jag vet inte, det känns som att... Ah, du... Han flyger! Han flyger! Ja, flygande raptor. Har ni sett den någon gång innan? Nej, tänkte jag det. Första gången här. Bombplan. Ja, jag samlar på lite stamina här. Så. Måste ha vatten nu också innan. Nu är jag verkligen på törsta ihjäl. Ska se, jag ska bara över den här floden så är vi hemma. Ska vi se vad vi egentligen kan göra med dig. Det kommer gå jättesakta. Nej, jag gör så här. Vi tar var för sig. Det går mycket fortare. Vänta, är nu porten öppen? Nej, det var något jag så fel. Tänkte det. Glömde jag stänga den verkligen. Men du har ju ett litet problem här nu då. Du måste ju ha kött mycket mer än innan. Kan du flyga över här förresten? Och ni följer mig in för en gångs skull. Det brukar ta 20 år innan ni följer mig in. Flög du? Är du på insidan? Men, vänta här nu. Om vi tar... Jaha, wow! Ska du sitta och sätta det huvudet på mig? Men vad har du för... Har du som alla andra? Ja, det ser ut som att du har samma val som alla andra. Är du på väg att levla upp? Är du lång tid kvar? Oh, bajs! Tack! Varför dig? Du som är en vild triceratops. Som har hittat in här. Ja, men jag kommer återkomma när jag är i level 35. Så ska vi se om vi inte kan försöka och... flyga med det här. Det kommer bli spännande. Kommer krascha i allt möjligt. Träd och sånt. Höga saker. Yes, vi har levlat upp här nu då till... 35 är 34 nu. Och sen nu när jag kommer välja häs så tror jag kommer ta melee damage. 63 poäng har jag. Endgame points och använder mig utav. För jag har sparat lite. Jag har sett att det kommer dyka upp lite intressanta saker senare och kunna uppdatera till. Ska vi se, där har vi sköldpadde, sadel och karbonemus. Undrar för inte det är krabba, va? Tror jag. Sköldpadde är det första vattendjuret faktiskt som man kan göra. Men jag tänkte jag skulle spara till ett annat vattendjur så snart kommer. Stegosadel har vi redan hittat en. Nu ska vi se. Där har vi. Petronodon sadel. Det är som jag tämt. Sen det där sagosädel. Nu ska inte jag svära för mycket. Men jag undrar. Jag tror det är krokodilsadel. Sådana som jag har dödat i något avsnitt innan faktiskt. Jag tror det är sånt. Jag tror de heter sago. Annars vet jag inte vad det där saga är för någonting. Men det finns massa andra intressanta saker. Det finns massa vapen bland annat som jag är lite fundersam på. Och uppdaterat. Vad har vi här? Nu har vi alla metallsaker så vi kan låsa upp det ifall vi vill se det ut som. Ja, men det ska vi inte hålla på och leka med nu. Nu ska vi ha en sadel! Sadel! Och vad behöver vi för att göra en sadel till vår flygande 208. Wow. Wow.
Jag kan inte göra en sadel. Keratin har jag en. Det behövde jag 75. Eller cheating. Du har bara 8. Det har jag inte gjort i rustning utav. Shit också. Det kommer jag inte hinna med i detta avsnitt. Fiber och hajden har jag däremot. Jag tror jag har 200, över 230 här. Jo, det måste jag ha. Ja, det har jag. Gott och väl. Tyvärr! Det kommer inte flyga detta avsnitt. Men förhoppningsvis, om jag lägger i ordentligt och grindar, så... förhoppningsvis så ska vi nog kunna flyga i nästa avsnitt. Jag hade inte en aning om att det gick så mycket ben till den. Till den här lilla fuligen. Jaja, man läser sina misstag. Men, här har vi ett annat misstag. Triceratops. Det ska inte du heta. Level 40. Jättebra tank. Ser du någonting i de här glasögonen egentligen? Ja, de är inte så tjocka bottna. Jo, de är tjocka bottna. Det är tur att du fick den storleken på glasögonen. Så att du inte fick... raptorns storlek. Det har varit lite... sett lite konstigt ut. Men, vi ska döpa om Triceratopsen. Jag vill tacka en för alla namnförslag som kommer in jättemånga förslag som Dino, Bosse, Bob, Blibbo tror jag var ett. Sen har vi Tran och var ett också. Sen Gunnar. Och sen har vi väl några fler som säkert har glömt. Men. Många gånger har sagt men det här avsnittet. Säger det rätt ofta. En hane. Du lever snart inte längre, vet du varför? Du är ganska störande här. Jag tänkte att du skulle försöka ha kvar det hur länge som möjligt. En hane. Många namn på B. Har fått förslag på. Och jag döper dig till... Bosse. Om jag inte minns fel så var det Jakob Ringby, tror jag, som gav det förslaget. Så numera heter vår Triceratops eller Trike Bosse. Men däremot, till nästa avsnitt. Har vi en annan sak att döpa? Så sitter jag på backen i level 3. En sån här flygmaskin. Och försöker gärna vara lite påhittiga när det gäller namnen. Typ röda draken eller någonting. Tänk på att den är röd och kan flyga eller någonting. Så ge gärna namnförslag på vad vi kan döpa den här makapären till. Grunkan. En hona är det dessutom. Fy mig. Men du är lite... du måste du gå runt och stampa egentligen. Så lämna gärna namnförslag på vad den dinosaurien kommer heta. Och kommer det inte som sagt komma några förslag som passar så kommer jag och döpa den själv helt enkelt. Det börjar bli trångt här inne nu. Dö, flytta på det. Du flyttar på mig. Kom hit då. Ah, han kan inte lyfta här inne. Han har ingen stamina. Nej. Ja, Bosse skakar på huvudet också och gör andra behov. Ja, gilla, kommentera och prenumerera om ni vill smita mig i Jumbo-mail. Så jag tackar alla som har tittat på detta avsnitt. Och så hoppas jag att vi syns igen en annan gång. En annan video. Hej då! Jag undrar en sak egentligen. Glömde jag visa vad som var innanför den här grinden? Porten. Men är du ganska stort där inne? Kom inte ihåg. Jag visar det där. Men det går ju en ganska bra bit här åt. Och långt är det också. Ja, ja. Kom inte ihåg. Kanske gjorde det ändå. Jag vet inte. Hej då.